Tjena, alla mina meloner. Jag är inte borsta håret idag. Hej alla mina meloner och välkomna till ännu ett avsnitt här på min kanal. Applåder, applåder, applåder. Ja, men jag tänkte göra en liten sak mer. Det är inget speciellt. Och sen ska jag berätta en överraskning. Woohoo! Så där bort er. Jag ska skriva... Nej, vi struntar i det. Jag ska i alla fall rita här vad jag ska få strax. Hur ritar man det här nu då? Ja, ni kanske inte behöver titta på. Jag ska få det här. Fem år senare. Jag ska få tandställning. En applåd för det. Jag ska få tandställning. Nu. Nej, jag ska få tandställning. Nu vet ni det här ska likna. En mun, tror jag. Ritar av mig. Där ska jag skriva tänderna. Mina tänder och här är munnen. Och det är min tandställning. Jag kommer få det i... Du vet att vissa tandställningar är så här... Säger jag tandställningar och så här. Så är, vad heter de, oftast grå. Jag kommer få en med färger i. Regnbågsfärger, som vi ser här. Det här är rutan, jag ska visa. Det här är ju en helt vanlig ruta. En grå ruta som man brukar sätta på. Och så linan här som går så här. Och så kommer det fler tänder där. Blalalala. Blalala. Sådär. Ser det oftast ut. Alltså att de är grå. Så här, grå som pluppar eller silvriga. Jag kommer få de här plupparna färgade. Så att det kommer vara lite som regnbågens färger då. Jag måste sätta den här bakom örat. Oj. Nej. Vänta. Jag tog inte upp pennan för att jag hade inte lust med det. Jag bara... Och det här klippet blir lite kort, men jag ville bara säga till er att det var det jag ville säga till er. Vad säger jag egentligen? Och det här är... Mitt 40:e klipp. Jag tänkte fira runt 50-60 kanske när jag har gjort det. Så det här är mitt 40:e klipp. Så ni får gärna skriva en kommentar om vad ni tycker om mitt 40:e klipp. Och om min kanal har gått bra. Nej, men nu kommer jag på. Nu kommer jag på vad jag skulle säga. Ni får också jättegärna prenumerera. Gör det. Okej. Prenumerera. Skicka en kommentar. Ni bara klick. Och tumma upp videon. Klick. Och det här är mitt knä. Det är mitt knä. Och glöm inte att skicka en kommentar, för då blir jag jätteglad. Ni får också ge mig en kommentar om vad jag ska göra i mina klipp. För att ibland har inte jag några idéer och då blir det inget klipp till er. Och det vill ju ni. Ni vill det, eller hur? Och... Hej då!